I takt med att förståelsen för världens ursprungsbefolkningar ökar så har också svenska museers återlämnande ärenden blivit allt fler. Och internationellt så har ju frågan uppmärksammats på senare år. Vi har sett Benin-bronserna, Rosetta-stenen och Parthenon-frisen debatteras. Och 2018 så visade en rapport att 90-95% av Afrikas kulturarv finns på museer utanför kontinenten. Så det här är minst sagt en framtidsfråga och en het nutidsfråga. Vi ska få träffa Jenny Gasparo Ringarp, utbildad inom statsvetenskap och socialantropologi. Ännu mer antropologi helt enkelt. Du har jobbat på världskulturmuseerna i 9 år och främst som handläggare inom just återlämnande området. Det stämmer bra. Det stämmer bra. Välkommen hit och varsågod. Fortsättning följer är ditt namnet på din föreläsning. Precis. Vi ger henne en applåd tycker jag. Tack så hemskt mycket. Ja, men som Fredrik sa så har jag den senaste tiden i min roll som handläggare på Världskulturmuseerna jobbat allt mer med återlämnande ärenden. Och det är något som jag tycker gör, det är en av de sakerna som gör min arbetsplats väldigt intressant. Det är otroligt roligt att vara här och prata om det med er, med andra museikollegor. Det är också svårt att veta vad just ni som sitter här är nyfikna på. Men jag har frågat runt lite och luskat i vad som kan vara spännande för branschen. Frågorna är väldigt olika aktuella för olika för av oss. Men jag har låtit mig styras av det jag fick höra. Det är också så att jag har begränsat med tid och jag pratar jättegärna mer om de här frågorna senare. Eller vid andra tillfällen. Jag tänkte att jag skulle göra en kort inflygning över området. Lite svensk historik. Och sen tänkte jag genom... Svajade lite i ljudet. Eller bara för mig. Ja. Genom att titta på ett par fall som är aktuella hos oss. Så tänkte jag beröra några av dem. Utmanande aspekterna med de här frågorna. Först bara lite kort för den som inte har full koll på vilka världskulturmuseerna är. Så är vi ju 4 museer. En museimyndighet som bildades 99 och består av Östasiatiska museet, Medelhavsmuseet, Etnografiska museet här bredvid och Världskulturmuseet i Göteborg. Och det är i Göteborg vi har vårt, myndigheten har sitt säte och det är också där jag jobbar vid vårt ledningskansli som stöttar alla museer och alla avdelningar. Vi har helt fantastiska samlingar som spänner över samtliga kontinenter. De är insamlade över lång tid och med olika syften och på sätt som gör en del av dem oerhört problematiska. På grund av att det rådde koloniala maktförhållanden när de samlades in. Här finns mänskliga kvarlevor. Här finns stulna, plundrade föremål. Här finns också stora samlingar som vi vet otroligt lite om. Och jag tänkte att vi skulle börja på British Museum. För någonstans ska man börja. Och under de senaste årtiondena så har British Museum på rutin avvisat krav om återlämnande från till exempel Grekland. Som sedan 80-talet krävt att få tillbaka den så kallade Parthenon-frisen som vi ser en del av här. Men då möts av som sagt rutinmässigt avvisande. Och lagen som... Man menar förbjuder återlämnande för statliga museer i Storbritannien. Det är The British Museum Act som är från 63. Men många menar att den brittiska regeringen skulle kunna göra undantag. Eller tolka lagen på andra sätt om de verkligen ville återlämna verk. Det har skett tidigare. Man har lämnat till exempel konst som plundrats under nazitiden. Men... Det är också så att det skulle kunna behövas en helt ny regering i Storbritannien
för att förändring ska ske. Senast i mars i år så sa premiärministern Sunak, Rishi Sunak, så här, och det är min översättning. Han sa, vi delar skatterna med världen och världen kommer till Storbritannien för att se dem. Samlingen på British Museum är skyddad enligt brittisk lag och så kommer det vara även i fortsättningen. Och det premiärministern sa här, det är faktiskt en ganska exakt definition av idén om universella och encyklopediska museer. Som fortfarande finns alltså, men som minskat i kraft senaste, svårt att säga, men 20-30 åren. Enligt den här idén så hör inte kulturarvet till nödvändigtvis den nation som skapat det, utan till alla världens medborgare. Kritiken mot den encyklopediska universella museidén är stark. Och den menar ju att museer i väst måste vara självkritiska. Måste vara inkluderande i sin hantering av av kulturarvet. Och det är absolut här som allt fler museer och länder i väst befinner sig i både praktik och policy, skulle jag säga. Det pratas idag otroligt mycket om dekolonisering av samlingar, samlingsförvaltning, museipraktik. Och återlämnande är för de flesta en del av det arbetet. Men det går i olika takt och det sker med väldigt olika juridiska, politiska och institutionella förutsättningar på olika platser och i länder och museer. I Storbritannien så ser vi också att regionala museer är friare juridiskt sett än de statliga, och det är lite den situationen vi har i Sverige också. Men förändring kommer troligen att bli nödvändig även i Storbritannien på statlig nivå. Inte minst kanske nu efter den stora stöldskandalen, när argument om att föremålen är säkrast här klingar allt mer falskt. Då byter vi land. Ett avgörande ögonblick på det här området, det är presidenten Macrons tal i Burkina Faso 2017. Där han lyfte frågan om kulturföremål som en helt central aspekt av relationen mellan Europa och Afrika. Han beställde också en rapport som fick stor uppmärksamhet. Visade verkligen skiftet från det juridiska perspektivet till det etiska perspektivet i de här frågorna. Och med det juridiska perspektivet så menar jag att man väldigt länge fokuserat enbart på om någon lag, gällande lag vid förvärv eller utförsel hade brutits mot, eller om det fanns en gällande internationell konvention. Och det är en viktig förändring eftersom de allra flesta länder hade väldigt länge inga sådana lagar som reglerade kulturarvet på det sättet. Och de internationella konventionerna som finns idag, de kom de flesta av dem på 70, kanske 90-talet. Och ratificerades inte av många länder förrän 20-talet, däribland Sverige. Men den här förändringen i synen på museer och skiftet från det juridiska till det etiska, den hade påbörjats och pågått, svårt att säga, kanske 30-40 år. Den har ju också påverkats av andra röster i samhället, inte minst Black Lives Matter-rörelsen. Men det franska initiativet blev en katalysator kanske främst för politiken, där man såg att många länder, institutioner mjukade upp sina riktlinjer gällande återlämnande. Och något jag vill bara passa på att understryka är att den bild jag kan ge här, det är inte den från de kravställande ländernas och gruppernas perspektiv. Den berättelsen är ju en helt annan. Många grupper började omedelbart eller kort efter att föremålen togs ifrån dem att kräva att få dem tillbaka. Det förs också fram mer och mer röster om att det är en orimligt stor andel av vi som pratar om återlämnande, en orimligt stor andel av oss är från väst. Det vill jag verkligen ha sagt.
Något jag också bara vill nämna och inte hinner prata så mycket om, att runt om samtalen om återlämnande så lyfts också mer dynamiska och andra former av att hantera frågan om hur föremålen ska användas, var föremålen ska vara. Ett exempel är det man kallar ibland shared stewardship. Och det kan innebära att man till exempel förhandlar eller kommer överens om utlån, utställningar och annat. En slags delad förvaltning alltså. Och intressanta lösningar för det har vi sett i Nordamerika men också i Australien. Nu hoppar jag till Sverige. Och kulturarvspropositionen som kom 2017, den betonade för första gången från svenskt politiskt håll vikten av att ta hänsyn till etiska aspekter. Och där stod också att Sverige skulle vara ett föregångsland när det gäller etisk återlämning av etiska skäl. I propositionen så föreslogs ju också museilagen som kom samma år. Och i museilagen och en anslutande förordning till den så slogs det fast just kopplat till statliga museer att de statliga museerna får genom gåva och överlåta museiföremål till andra museer inom det allmänna museiväsendet. Men utanför det allmänna svenska museiväsendet så regleras museiföremål fortfarande som vilken statlig egendom som helst genom budgetlagen. Och den säger att regeringen får besluta att överlåta statlig egendom om den inte längre behövs för statens verksamhet eller blivit obrukbar eller om den inte anskaffats med statliga medel. I samband med proppen så fick ju ämbetet ett uppdrag att utarbeta en vägledning för museerna. Och den kom 2020 om jag inte minns fel och den rekommenderar verkligen för den som är intresserad att läsa mer om exempel på etiska överväganden, tips för handläggning. Den är ett stort stöd men den lämnar naturligtvis beslutsprocessen åt de enskilda museerna. Från världskulturmuseerna så har en del återlämnanden gjorts, både mänskliga kvarlevor och kulturföremål. Bilden är från ett återlämnande av en totempåle till Haisla i Kanada som blev klar 2006. Finns på vår webb och läsa mer. Det jag också skulle säga kanske innan jag hoppade till Världskulturmuseerna var att våran bild är att det har varit ganska tyst från politikens håll efter proppen på det här området. Är också relativt tyst i debatten, även om det finns några undantag. Vi har en policy och en rutinbeskrivning som vi försöker vara väldigt transparenta kring. Den finns på svenska och engelska på vår webb. Det som alltid utreds i varje ärende är hur gick förvärvet till? Vad betyder föremålen nu och då, både för kravställaren och för museet? Kravställarens skäl för att kräva återlämnande och kravställarens legitimitet. Och så tittar man hur det som kommer fram i det specifika ärendet matchar mot de lagar, förordningar, konventioner som vi har att förhålla oss till. Och så då Sveriges budgetlag som jag sa med sina lite knöliga formuleringar om brukbarhet och behov. Ska se. Var vi nästa bild? Jo, jag tänkte säga att det som vi främst kan luta oss mot när det gäller det etiska och världskulturmuseernas samlingar, det är artikel 12 i FN:s deklaration om urfolks rättigheter. Jag har blandat ihop lite grann, men jag tror bilderna kommer hjälpa mig. För jag tänkte prata om ett fall hos oss som ligger just nu på regeringens bord och där vi väntar på besked. Vissa av oss ganska otåligt.
Och hos oss är det definitivt inte jag som är experten på ärendet kopplat till Benin i Nigeria, utan det är min kollega Michael Barrett som har hållit i utredningen hos oss. Men jag tror kanske att det är ett av de mest kända föremålskategorierna när det gäller återlämnande. Det kan vara så att en del har hört om den brutala plundringen 1897 i Benin City, nuvarande Nigeria. Då uppemot 5000 konstverk plundrades, många direkt från altare och helgedomar. Och trots att föremålens våldsamma historia var välkänd redan då, så var det länge en statussymbol att ha en så kallad Benin-brons i sina samlingar. Kungadömet Benin, det är en traditionell politisk enhet i nuvarande Nigeria. Men vi ska inte förväxla den med republiken Benin som ligger längre västerut. De här föremålen spelar fortfarande idag en viktig ceremoniell och rituell roll för Edo-folket, som det här folket heter. Och förra året så... Här kommer, just det. Jag vill också nämna att Benin-föremålens återlämnande internationellt, de har föregåtts av en ganska unik process genom något som heter Benin Dialogue Group, där många länder, institutioner och nigerianska parter har samlats under över 10 år och pratat om de här frågorna. Förra året så lanserade de Digital Benin, en fantastisk webbresurs där all information om föremålen och var de finns samlas. Varmt rekommenderar den sidan. Och förra året så beslutades eller genomfördes en hel del återlämnanden till Nigeria. Jag sa att det har varit ganska begränsat intresse för de här frågorna i media, men kanske håller det på att förändras. Vi ser lite mer intresse och oftast har det varit ganska sakliga redogörelser för vad som är på gång, men inte bara. Och det blir förstås väldigt intressant att se nu när vi hoppas att besked kommer i Benin-ärendet och i ett annat ärende och se vad reaktionerna blir. Det är naturligtvis något som blir spännande. Nu till ett helt annat ärende. Och det handlar om en samling föremål från Yaqui-folket i Mexiko. Vi har som policy att föremål inte kan återlämnas när det finns olika legitima mottagare som har olika åsikter om vad som bör ske med föremålen. Därför är just mottagaren en av de viktigaste sakerna att utreda. Och det är ibland svårt. Saker förändras över tid. Det kan vara komplicerade omständigheter. Det kan vara svårt för oss att veta exakt vem vi ska tala med och hur. Och så har det varit i det här ärendet då. Och hos oss ska jag säga att främsta experten på området är min kollega Adriana Munoz, som också har gjort ett forskningsprojekt kopplat till ärendet. Yaqui bor främst i nordvästra Mexiko, men även i Arizona i USA. Och samlingen i fråga består främst av dansföremål kopplat till ceremoniella viktiga ritualer för Yaqui. Allt som allt skulle jag säga att dialog och utredningar har pågått i det här ärendet i över 10 år. Och till slut 2021 så formulerade Världskulturmuseerna en hemställan till regering och bad dem att få återlämna dem, vilket vi fick. Och förra året lämnades de över till Mexikos ambassad, som fick i uppdrag att föra dem vidare till Yaqui. Men vi vet att de ännu inte kommit Yaqui till del. De förvaras i Mexico City och det vi hört är att förhandling pågår om föremålens framtida placering. Det finns en dokumentär på vår webb om det här ärendet. Och vi vill väldigt gärna från Världskulturmuseernas håll bli bättre på att berätta om det här arbetet, inte bara på webben utan även på museerna. Vi har de flesta av Benin-föremålen utställda på etnografiska här bredvid. Och det är någonting vi märker att det finns stort engagemang kring. Men utställningsmediet är, som ni vet, ganska begränsat. Och det är en utmaning att få fram alla perspektiv och hålla utställningarna aktuella. Det är någonting som jag hoppas att vi kommer få se på alla våra museer. En större öppenhet kring. Men annars så vill jag bara hinna den sista minuten beröra något som jag... tycker nog är den stora utmaningen på området, och det är resurser. Vi säger i vårt policy att vi vill vara proaktiva.
Vi vill kunna titta och utreda samlingar utan att ett krav först måste ha kommit. Vi vill helst kunna prioritera mänskliga kvarlevor i det proaktiva arbetet. Det har vi ganska små möjligheter till idag. Ska sägas att vi har inte överröst med krav. Det har kommit några om året och vi har hyfsat kunnat prioritera handläggning och utredning utan att det har påverkat allt för mycket resten av uppdraget, det publika uppdraget. Men skulle ärendena öka så är det lite svårare att säga hur vi ska mäkta med. Det är också så att vi märker ett ökat intresse. Många urfolk och grupper är ute och sonderar, vill besöka oss, se vad vi har. Och det är också någonting där vi vill kunna hålla otroligt hög service och transparens. Bilden är från när urfolket Sedgwick besökte oss från Taiwan och skapade en utställning tillsammans med oss. I sin delrapport så skrev ju ämbetet att resurser är det största hindret för just när det gäller samiska samlingar. Att hitta en god återlämnande process för dem. Och det håller vi verkligen med om som ett av flera museer med, eller museiorganisationer med samiska samlingar. Och jag skulle säga att det gäller precis samma sak för samlingar från andra urfolk. Och det är min personliga betraktelse, men det klingar... Om Sverige ska vara ett föredöme när det gäller etiska återlämnanden så tror jag inte att området kommer kunna lämnas utan extra resurser. De ekonomiska prioriteringarna säger en hel del. Och då menar jag ända upp från kulturbudget ner till avdelningars prioriteringar och vilka ansökningar som görs. Nu är min tid slut. Frågorna kring arbetet med återlämnande eller inte återlämnande tar tempen på museerna, på vår samtid. Och de speglar en tid i förändring. Jag tänker att hur vi hanterar de här frågorna, hur vi hanterar många frågor. Men hur vi hanterar de här frågorna, det säger något om vad vi vill vara, vilka vi vill lyssna på och vilka vi finns till för. Så fortsättning följer helt enkelt. Och tack för mig. Tack så mycket. Jenny Gasparo.